Hej hej och välkomna till Minigame Advent Kalender på Rickeboy. Och trevlig onsdag på er kära tittare. Vi ska direkt gå till dagens lucka. Nu ska vi upp, jag har upp en bild på dagens lucka. Vi ska upp 1, 2, 3, 4, dit ska vi upp. Ja, det är lagom roligt förstås. Nu ska vi se hur det går. Nästan. Snyft. Det var... Jaha. Kan vi klättra på stegen då? Jaha. Då använder vi oss av en fuling. Åh. Jaha. Det lyckades. Ja, så att trevlig onsdag på er kära tittare. Nummer 12 öppnar vi här och nu. Puff! Så. Bort med den där. Ice Melted heter den här kartan. Eller dagens uppdrag. Melt all the ice by breaking it. But if you do that, all adjacent ice patches will melt too. But all adjacent dirt patches will freeze again. Breaking dirt will result in the opposite. Breaking ice can cause a creeper to spawn who can break blocks. This work like lights out. Vet inte riktigt vad lights out är för någonting, tyvärr. Högst oklart. Nu ska vi se, jag måste alltså, nu måste läsa, det här var jobbigt. If you do that, alltså om man smälter isen genom att ha sönder den. Eller man smälter is genom att ta sönder den. Men om jag gör det så kommer all... vet inte riktigt vad adjacent betyder. Men alla ismönster kommer att smälta. Men alla jordmönster kommer att frysa. Om man har sönder jord så kommer det att bli tvärtom. Vi testar och ser. Det här blir bra. Peaceful kommer vi att göra. Där har vi give up. Så vi testar. Aha! Aha! Om man har ett visst antal steg på sig så ska man få bort all snö. Nej men! Är det någonting? Eller? Nej, man har inte ett visst steg på sig. Det har man inte. Man ska bara försöka få bort isen. Man ska göra det... Okej, okay, så det är ingenting antar jag att det är något visst antal steg man har på sig utan man ska bara... Men nu måste vi tänka. Om vi gör så här. Så. Man måste vara ganska kvick med att ta bort muspekaren från då man har sönder... vad heter det? Dirt. Jag kan redan nu avslöja att jag kommer inte att testa hard för att ja. Vi vill ha bort all is, just det. Så där så fick vi 12 is. Alltså det här är jobbigt. Men om vi gör puff. Och puff. Och puff. Så åker det där ihop. Och sen om vi får det här att sitta ihop också. Nå. Snyft. Nu sitter allt ihop. Naha. Nu har vi 4 plupp. Nu har vi 2 plupp. Nu har vi oj aj. Nej, det här det här snyft. Ja, det här kommer att ta en stund för mig.
Alltså väntas nu. Men alltså det här var ju inte egentligen någonting som man behöver ragea på. Om man säger så, utan det här är ju som... Man behöver inte klara, om man säger... Alltså, jag vet inte om ni fattar vad jag menar, men det är ju som inte svårt, utan det... Alltså, det är ju ingenting som man ska hoppa för att nå någonting, utan det är bara att försöka få det här på något sätt. Och det måste ju gå, men just nu så är jag för IQ-befriad för att klara av det. Vi ska se, vad händer? Puff! Oj, nej, inte slänga ut. Ta upp igen. Puff! Okej, okay. Så då blir det där, så där. Och så tar vi puff. Ja. Vi skulle ha ett i bort all is, var tanken. Så, jaha. Men nu skapar jag ju is istället för att... Kan man på något sätt tränga ihop isen? Aj. Nu sitter all is ihop. Så vad ska vi göra då? Om vi testar breaka det här. Nähä. Nu sitter all is ihop igen. Så. Och. Om man skulle kunna få ihop det till one piece. Så skulle vi. Jag har faktiskt ingen taktik för det här nu. Utan vi. Oj. Testar bara lite friskt här. Puff. Så. Nu har vi tre ställen. Ja. Nu har vi tre fortfarande. Har vi två. Har vi ännu två. Brr, det finns säkert någon som sitter och hånskrattar åt mig för att jag inte fattar hur jag ska göra. Vi jobbar på det. Jag tänkte lösa det här själv. Gärna på under en halvtimme. Eftersom det är easy. Och jag måste säga faktiskt redan nu att det här är extremt bra gjort. Nog. Ännu bättre skulle det förstås vara om man skulle fatta hur man skulle göra. Nu gör ju inte riktigt jag det, men det jobbar vi på. Nej, men jag skulle ju hit med. Så. Och. Om vi testar så här då. Nej, men det. Just det. Nu är det ett. Ett sammanhängande område med snö. Nu fuckar jag upp hela alltihops. Alltihopa. Okej, okay, tänk nu, Ricke. Nu testar jag bara att breaka allt. På en gång. Så, det hände ingenting. Fint. Det. Nu har vi 10 is. Nu fick vi 12 is.
Alltså, nej. Det här var väldigt invecklat. Jag tror faktiskt att jag måste ta till och fuska. Nu är det någon som sitter och sätter läskedrycken eller kaffet i vrångstrupen för att de tycker att jag är dålig, antar jag. Och hörni, det är lugnt. Alla kan inte vara bra på allting. Jag är inte bra på någonting alls. Nu ska vi se. Vad heter det? Det heter Minigame Advent Calendar del 12 har vi tagit oss fram till. Lights out. Om jag skulle veta vad det ens betyder. Jag har inte sett det någonting. Faktiskt. Åtta minuter tog det bara för. Har han fuskat? Det kan inte jag göra, men det kunde en här. Så det var nice. Vi ska se vad hens taktik är. Är det att få ihop all is till en eller? Så verkar det. Och vad gör hen sen? Eller? Vi ska se. Alltså jag måste veta vad jag strävar efter. Gärna. För att det känns som att det är mycket lättare att veta vad man ska göra om man... Jag har gjort 239 moves, ser jag nu. Vi ska höra. Guys, so I am back. I took a bit of a break. I reset. Pratar. Han visste inte heller vad han skulle göra. Nu ska vi se. Aha, man ska som lyckas få ihop dem. Visst. I hörnet. Eller? Så då ska vi se om det lyckas. Så. Nej men snyft. Så, sitter ihop. Och så. Nähe. Aha, men det... Okej, jag tror att jag fattar nu. Kanske. Nu är det någon som sitter och applåderar åt mig säkert. Bra, Ricke! Äntligen fattar du någonting här i världen. Så får vi mindre is. Oj. Aha, okej, men då fattar jag. Och så gör vi... Puff, nu minskar det. Ser ni? Do you see? Can you see me? Nu så. Och där kanske. Där.
Ja. Eller? Kanske inte. Där. Nu så. Nej. Där. Och där och där, nej, där, nej. Men då tar vi. Bäh. Okej, det var inte det lättaste. Jag vet vad jag strävar efter egentligen. Det är väl egentligen att få det som en sån här, hela alltihopa, som en sån här och sen bara klickar man pop på mitten. Oj. Ja, typ. Nu ska vi se. Puff. Ja. Det gör ingen skillnad egentligen var man befinner sig. Det är så lite att tänka bak tvärtom det här. Så. Ja, och sen puff. Puff, nja, nu vet jag inte riktigt om det jag gör är riktigt rätt här. Jag skulle kunna säga att jag har ett stort problem. Och det är att jag inte riktigt vet hur ska gå till väga. Men jag tänker inte ge upp. Jag ska, måste, farbror måste se hur andra farbror har löst problemet. Nu kom det en creeper för han här. Det var mindre roligt. Så där har han det nu. Då dödar han creepern. Ja, jag har inte fått någon creeper. Så där har han det. Jaha. Så kan man kanske se det ur den här vinkeln. Så där ungefär. Så där. Så där någonting har han också det. Sen går han på den där. Den där. Nu sitter det i princip ihop. Ja. Nu sitter allt ihop. Ja. Och sen så där, typ. Och sen alltså det här känns inte som att det ska ha någonting att göra åt något. Så.
För att allt blev ett så pass litet område, eller vad? Nu ska vi se. Nej men, Nej men nu får vi sen att vandra, det var mindre roligt. Nej. Kan vi byta så? Och så. Och så, månne. Kan vi ge det här en liten knuff? Så att det får lite fart under fötterna. Nu sitter det ihop, men ändå så. Nu känns det som att jag har det ganska under kontroll, tänkte jag säga, men jag tog tillbaks det. För att det har jag tydligen inte alls. Det är underligt det här, om ni frågar mig. Hur gör man då man har två bitar då? Nu ska vi se. Nu har han tre. Har han fått några kommentarer på det här videon? Herre mannen. Eller kanske den här andra personen här klarar, kan förklara eller visa. För att alltså det här, det är svårt. 500 ser jag nu vi har gjort 540, vad heter det, 6 steg har vi gjort. Vi ska se nu.
Så man ska som få det som... Nu ska vi se. Nu har jag det. Jaha, det var två bitar. Nu har jag det så här. Kan jag då gå där? Nej. Tre och tre. Men... Nu ska vi se. Nu har jag igen. Så här. Kan du hoppa fram lite? Blir ju trött. Bara av att se dig. Om man tittar på andra på YouTube så... försvinner det för dem, men inte för mig. Jag tror faktiskt egentligen att ja, det känns som att någonting är fel på den här. Eller vänta nu, här har vi någon som har gjort. I fjol är det någon som har gjort kalendern här. Vi ska se hur det funkar för dem. De har en massa zombies på besök. Och det verkar inte riktigt fungera så bra för dem heller. Så att jag tror faktiskt att någonting är fel. Om jag vill sen i själva, vad heter det nu? Redigeringsfasen av den här videon. Så, och om jag vet hur man gör. Det är inte riktigt klart det heller, vi får se. Så kan det hända att jag lägger in en liten video i slutet av den här videon. Från den video som jag har sett nu på YouTube. När de har sönder de här blocken. För att egentligen så ska det här vara vänt. Alltså som rotera det här, vad blir det? 90 grader. Så att den är som... tre så här, den här vägen. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 den där vägen. Så att... och då ska det gå att klicka bara på mitten. Så där. Och den ska försvinna. Men... wow. Så verkar det inte fungera tyvärr. Oj. Så att faktiskt tror jag att vi tar och lämnar detta här och nu. För att det här sägs inte riktigt fungera. Faktiskt. Och ja. Helt enkelt jag ger upp. Om det faktiskt är så att det egentligen ska fungera så kan ni skriva i kommentarerna vad jag har gjort för fel. För att i så fall så vill jag jättegärna veta det. Men annars så tror jag faktiskt att åtminstone de andra så fick också ge upp.
Så att då får jag också göra det, tror jag. De som körde kartan efteråt så fick också ge upp. Men jag kan ändå kanske, om jag vill, lägga in i slutet av den här videon en sån där... den videon som jag har tittat på YouTube. Märk väl, den videon så spelades in när den här kartan kom som julkalender, det vill säga 2016. Så att det är 2 år sedan dess. Och sedan dess så har kartskaparen tagit in kartan igen och ändrat lite saker. Det märkte vi bland annat när vi spelade in den där del 4, när portalen inte riktigt ville fungera som det var tänkt, så att folk vet. Men att ja, ännu ett litet missöde, tyvärr. Det var synd, men jag lägger in en video som sagt i slutet på denna video, så får man se hur det egentligen skulle ha sett ut. Och om ni vet, om det är jag som har gjort något fel, så får ni skriva det i kommentarerna så att jag vet det också. För att jag vill jättegärna ha ett svar på det här. Hör ni, mina vänner, imorgon är det 13 december och det är Lucia. Mina vänner, nu ska ju inte jag riktigt bjuda på en vacker sång, Lucia-sången, utan det är inte det jag får betalt för, utan vi får helt enkelt se vad som händer i morgondagens avsnitt. Vi kommer förstås att fortsätta på denna härliga karta som inte riktigt vill fungera. Nej, men ja, vi kommer att fortsätta och förhoppningsvis så fungerar morgondagens lucka bra. Det var allt som jag hade tänkt bjuda på denna härliga onsdag, så att tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera, så ska ni ha en fantastisk fortsättning på onsdagen och en bra början på torsdagen tills vi ses igen 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack så mycket för idag, ha det så bra. Oj, Naxberg. Hejdå! 3, 4, 5, 6. Well, I did it.